Palmqvist, polisen. Ja, hej. Joakim Lamotte heter jag. Jag är journalist. Ja, hej. Jag fick ditt namn från polisen i Stenungsund. För jag håller på att titta på ett ärende. En våldtäkt mot barn som skedde i Stenungsund. Som du tydligen har fått på ditt bord. Det var alltså en 12-årig tjej som blev våldtagen av en äldre kille i mitten av juli i Stenungsund. Ja. Ja, nej, jag tänkte bara kolla ifall ni hade lokaliserat någon misstänkt, ifall ni hade förhört någon misstänkt i det. Det var väl nej, det. Nej. Det har ni inte gjort? Nej, vi har inte förhört någon misstänkt än, men vi har ju i alla fall ett namn, sen vet jag inte, på utredningen visa om det är den då, men för jag menar, detta är ju över en månad sen den här våldtäkten skedde. Och det är inte många våldtäkter vi har. Nej, det vet jag för inte. Men det är ju för den här, jag pratar med mamman och dottern mår ju fruktansvärt dåligt över detta. Och mamman med jag vet ju vem den här killen är. Mm. Jag har ju hans namn, adress, personnummer och allting. Jag tänker att ni inte ens har förhört honom då, inte det är anmärkningsvärt? Ja, det kan man väl kanske tycka, men vi har så många sådana här ärenden och vi är så få så att vi hinner helt enkelt lite med. Menar du det? Ja. Så vi är så hårt pressade så vi hinner inte bättre än så. Det är ju jätteledsamt, för vi skulle inte annat vilja än att prata med dem dagen efter. Men nej, det finns inte en möjlighet. Det låter ju helt otroligt. Mm. En 12-årig flicka som blir våldtagen, det hade ju ett barn. Det är ju... Ja, och han är ett barn som är 3 år som blir våldtagna. Utan att ni hinner gripa de som gör det? Så är vår verklighet och det är jätteledsamt och jag kan inte säga mer än så. Men är det okej att jag har med dina tankar sen när jag skriver om detta? Att ni känner att du känner att ni är underbemannade och så, eller? Ja, det är